ibland känns det lite grann som att jag bara använder min paint och mina palosa i den här videoserien. Men då vi väl ska titta på utrustning i de två jag måste ha, för de enda två hästarna jag har. Eller ja, jag har ju en Percheron också. De här två hästarna kan ha på sig all utrustning som just nu existerar i spelet, och därmed så blir de lätta att ha med sig och visa upp grejer på. Glömde faktiskt att Percheronen också kan ha på sig allting. Men jag vet inte, det känns som att det är lättare att visa på de två lite mindre hästarna. I don't know, i alla fall. Det är nyår i Jorvik. Eller det är i alla fall Jorviks nyårsuppdatering som nu finns ute i spelet. Och med det sagt så finns det en massa olika nyhetsgrejer, nyårsgrejer runt om i Vinterbyn. Och lite grann också ute på Jorvik. Inte lika mycket på Jorvik, jag tror att det mest är nedräkningar till förverkerier som enbart verkar vara inne i Vinterbyn numera. Jag är inte helt säker på det där, för det är sällan jag ser någonting om det. I alla fall. Här inne går det nu att sända upp lyktor och förverkerier upp mot skyn lite då och då. Och det går också att vandra iväg till det specifika nyårsområdet. Och dit är vi på väg nu. Vi lämnar Vinterbyn för 10 poäng, så är vi på väg mot nyårsområdet. Och här finns det ett dansgolv. Det finns lite olika karaktärer härifrån. Jag vet inte om man kan prata med dem. Jag tänker gissa på inte. Du har rätt fått en mössa! Gud vad trevligt. Vi har Luciana, vi har Tera från New York Rangers, vi har Mrs. Holdsworth som man kanske kan prata med. Hon säger att vi verkar ha hittat värme bland Jorviks invånare och traditioner. Jorvik har alltid firat det i flera generationer, men i år är det första gången som självaste norrskenen bestämts för att delta. Det tror jag är lite gammalt, för det stämmer faktiskt inte. Norrskenen har inte så nu. Allt som krävdes var lite magi. Jag har redan en ljudbok, men vi säger att det är så. Jag kanske går och pratar med andra också. Man kan gå och testa. Om man blir in här på dansgolvet hittar vi dels kungen av Fort Pinta, alltså Jasper Holbrook, som har sin fantastiska dans. Om den här mannen en dag uppdateras så kommer jag bli ledsen om han inte dansar. Vi har ljudboken som brukar ha en svans som brinner, inte i år tyvärr. Jag brukar vara en fierce proclaimer av Burn the Ljudgold. DJ Kai som spelar musik, i detta fall Nomis nya Ride With Us som släpptes 2022. Man kan också dansa där inne, för man går in och bara klickar på dansgolvet. Vi hittar en liten plats där man kan sitta och hänga med kompisar. Det är bara att parkera hästarna och sätta sig här. Man kan också sätta hästarna här borta. Vi har förverkeriplatser här. Och här ute på, ska glida över här. Här ute på isen har vi också lyktor. Jag vet inte om man kan. Nej, man kan inte skicka upp dem bara sådär. Så man går och köper lyktor här borta i butiken. Och sen så firar man upp dem från de här små launching padsen. Och det är jättefint med lyktorna. Det är absolut bästa är att man är väldigt många samtidigt som gör det. För det blir jättevackert. Så rekommenderar varmt. Väldigt fin upplevelse. Vi har också den årliga nyårsbutiken förstås. Och här inne har vi massa nya saker. Eller massa, vet inte. Men ett bra nytt sätt. Så vi har en ny kolsvart hoppsadel, väldigt stilig tycker jag. Vi har ett par glittriga scenskydd, alltså glitter, hur kul är inte det? Ett väldigt stiligt svart träns med lite bling-bling på. Vi har för lite nya träns med bling tycker jag. Jag drömmer lite grann typ ett remontträns med pärlor på. Ni vet typ PS of Swedens absolut tidigaste remontträns med pärlor längs med nosgrimman. Så snyggt. Så jag tycker om bling. Vi har också ett nytt hoppschabrak. Med massa bling på. Jättekult. Vi har en matchande sadelväska. Sen har vi glittriga tumvantar. Lite roligt. Vi har ett par svarta glittriga byxor. Ett par låga svarta skor. En glittrig mössa. Det glittrar ju liksom inte så här literally glitter. Men det är liksom, texturen ser ut att vara lite glansig och glittrig. Så det är kul. Vi har en ny tröja som ser ut att vara väldigt kall här inne. Och vi har en ny klänning som också ser ut att vara lite kall här inne. Så man kan välja fram föredrag, tröja eller klänning. Det ser kallt ut för min del, så jag tror att jag undviker dem. Men jag tror att jag kommer att göra schabraket i alla fall. Och utrustningsdelarna. Och sen finns grejer från tidigare år. Alla de här grejerna har funnits tidigare alltså. Det här är lite... Nej, det är himla cool faktiskt. Men jag kan inte matcha någonting. Så lite klänningar, lite... ja, kavajer man säger. Tidigare sett här med fina klänningar och grejer. Och de här väldigt gamla klänningarna som dock förstås finns kvar. Jag märker skillnaden från den här som kom från kanske första eller andra året med i år, jämfört med de nyare sakerna som har lite annan stil kan man säga.
Så där har vi de grejerna som går att köpa. Jag kommer gå tillbaka hit senare kan jag säga, för jag ska ha grejer. Om man går bort hit så hittar man en plats där man kan skicka upp raketer. Just nu har jag inga i väskan, så jag kanske måste köpa några fler. Så här kan man sitta och titta på raketerna, coolt. Och då om vi provar att köpa en. Jag vet att jag redan äger några, men det ger vi katten i. Sitter vi av och så ser vi om vi kan skicka upp den någonstans. Det är speciella platser där man kan ha vartenda raket. Här borta ser ut att vara den som jag har. Det här är nytt! De har inte sett ut så här förut. Nice! Det här gillar jag. Nu måste vi prova alla, det ser jättekult ut. Det här är alltså helt nytt. Snyggt! Jag vill prova de här större. Och jag vill se ifall eldsnurrorna ser bra ut nu också. Nu ser vi eldsnurrorna. Vi har de här megaraketerna och de här stora raketerna. Eldsnurran kan vi börja med, för den är jag taggad på. Jag tror det här är nytt, jag är inte helt säker faktiskt. Testar en till här borta. Ja, det är olika färger på dem i alla fall, det tror jag inte de har haft förut. Jag tror att eldsnurran alltid bara har varit orange. Häftigt. Och så ska vi se här, här har vi de stora raketerna. Jag tänker mig att det var många här inne i vinterbyn skickar upp raketer, det ser väldigt coolt ut. Oh, det där var inte så illa. Också mycket mer miljövänligt än att göra det här ute i verkliga livet. Man skrämmer inte några djur heller. Vad coola de var. Ska vi se på de här största då? De är jag ju taggad på. Druidgrejer, det här gillar vi. Häftigt, nu fick jag båda två med solen. Jag vet inte ifall det alltid är så. Vi provar en annan plats och ser vad som händer. Ja, då fick vi blixten. Så det verkar inte alla fyra ödesryttarsymboler finns i alla fall. Det var häftigt. Det var roligt med nya grejer. Det tycker vi om. Och så kan vi förstås också sätta sig här med... Man får lite filtar för rumpan. Det är trevligt. Så kan man sitta här och titta på medan folk skickar upp raketer. Det kommer jag nog vilja göra på toppslaget. Vad härligt. Så nyårsgrejerna är ju alltid lite mindre. Men... ja. Det gör väl inte så mycket i och för sig, tänkte jag säga. Det finns så mycket vintergrejer ändå. Och här finns det en... tavla som räknar ner. Den finns på många platser i Jorvik. Och jag tror att det är någon slags fyrverkerishow då den har räknat ner till noll. Jag är inte helt säker, för jag tror att jag missat den sen typ 4 åren. Men var här, tror jag, vid då den liksom räknar ner. Det är vi varje heltimme är rätt säker på. Och då kan ni se ifall det händer något spännande. Jag vet inte. Men så är det säkert. Det var i alla fall nyårsgrejerna. Och det går att hitta de här tavlorna runt om på Jorvik för att påminna om att man kan gå hit. Runt om i vinterbyn på olika platser finns det både förverkeriplatser och lyktplatser. Så att man kan skicka upp lyktor och förverkerier och ha det trevligt med vänner, eller bekanta, eller främlingar, eller vad ni nu vill göra. Med er själva, det är väl så som jag brukar göra. Så det betyder också att vi inte har jättelångt kvar med vinterbyn för att efter nyår så har vi begränsat antal veckor innan det är dags för vinterbyn att pensioneras fram till nästa säsong. Så fortsätt hålla koll på den stora granen inne i byn. Den ger presenter fram till den 31 december. Och mer än så, jag säger just nu. Vi har tittat på allting som finns för denna gång. Så håll i hatten, skjut förverkerier, witch care och helst enbart digitalt. Och förhoppningsvis så ses vi igen nästa gång.